Okej, okay. Hej. Hej. Var snäll och presentera ja. Dig själv och ditt parti. Och berätta om era program för Sverige. Jag heter Elsa. Jag är mormor och farmor och har ganska många barnbarn. Så jag, för mig är det viktigt att vi lämnar en bra värld efter oss. Och då tycker jag att det är de två sakerna som Miljöpartiet har främst, tycker jag är väldigt viktiga. Det första är att vi gör någonting åt klimat och miljö så att vi överhuvudtaget har en planet att leva på för våra barnbarns barnbarn. Och det andra är att vi måste minska klyftorna i samhället så att vi inte har så mycket ekonomiskt avstånd. Och om vi klarar de här två grejerna så kanske vi kan få ett öppnare, ett mer humant samhälle. Och vi är ju de som mest står för asylrätt och vill ha ett öppnare samhälle. Vi räknar ju med att det är många som blir klimatflyktingar så småningom. Men också att vi tar bättre. Okej, det blir för mycket. Så jag försöker att översätta vad du sa. Sen vi kan fortsätta. Och tyst ska motverka sådana som är Miljöpartiet. Partiet Mojit Zist. Jag säger att jag är mader bozorg. Jag är pesar, bäche dörre, jag är dotter. و برای ما محیط زیست خیلی مهمه که یک محیط زیست سالمی رو برای نسل بعد به جا بذاریم و بعد از اون فاصله اقتصادی بین افراد رو از بین ببریم، یعنی کمتر جامعه کمتر طبقاتی داشته باشیم با یک نواختی اقتصادی بیشتری. اوکی، یا اوبشت تل دنا مینینگن سم دو پراتد اوم میر یملیک اکونومی. اوکی، نو بوریا فوچتا من لیت کورتره سم یان کن اوبشتا. یا ای لوند ویل وی ساتسا میکو پا سکولان و vi vill ha mindre klasser i förskolan. Vi vill satsa mycket där. Och så vill vi ha bättre arbetsförhållanden för de som arbetar i äldreomsorgen. خب میگه که توی لوند ما میخوام شرایط مدارس بهتر بشه، تعداد دانش آموزا که تو کلاس ها هستن بهتر بشه و همچنین شرایط کاری رو بهتر کنیم برای کسانی که با سالمندان کار میکنن. او پو ناشونالت نیو و ار ار پروگرام سو و ویل نیو ار ناشونالت نیو میگم که تو ساعت ملی برنامه تو چیه پو ناشونال نیو سو ایدی اوکسو دی ایو سکولان دی اسیل رتن دی ای ات منسکلیار samhälle där vi inkluderar fler där fler får plats. Vi arbetar emot det här med att det är svårt. Okay. Ja. Mycket du är satt emellan. Mojt är sist bara om och hembot. Va? Ja, så. Förlåt lite kortare mening. Okej, vi börjar på internationell nivå. Igen, så jag... Det viktigaste... Vårt huvudtema det är ju klimat och miljö för att vi vill ha en planet till barnbarn och barnbarns barn som där det finns vatten och luft. مهمترین برنامه‌مون محیط زیسته که یه سیاره داشته باشیم برای بچه‌هامون و نوه‌هامون که آب و هوا براشون وجود داشته باشه. Sen vill vi inte höja straffen. Utan vi vill istället satsa på förebyggande. I Lund vill vi inte ha fler väktare, vi vill ha fler fritidsledare. و ما بیشتر نمیخوام روی کارهای مجازاتی کار کنیم. ما میخوام بیشتر روی کارهای انجام بدیم که بچه‌ها جذب گروه گنگ نشن و ما میخوام بیشتر معلم استخدام کنیم تا کسانی که نگهبانی میکنن از بچه‌هایی که بالاخره مشکل براشون پیش اومده. دو سال نگوتم اصیل
برت عمده تاکسو راجع به پناهجویان چیزی گفت و الان براتون گفتم که دوباره توضیح بده. Vi säger ju att vårt samhälle är helt beroende av människor med utländsk härkomst, att ni kommer hit och gör väldigt mycket jobb här och gör bra jobb. Och vi vill att fler ser det, att detta är ingen förlust för samhället. Tvärtom är det en fördel att vi får så många. راجب از پناهنده ها گفتن که ما فکر میکنیم که افرادی که میان اینجا کمک زیادی به جامعه سوئد میکنن و افرادی که میان اینجا ما چیزی از دست نمیدیم، در عوض این یک سود هست برای سوئد. ولی یه جمله شو که من فراموش کردم ترجمه کنم، این که ما یه جامعه‌ای می‌خوایم که جا برای همه باشه و همه بتونن توش فعالیت کنن و پیشرفت کنن. اوکی. یا. حسن تک. فصل برو.